Där Willensläppfältet, de är iväg då i V5-avslutningen. Snabb start mitt i banan från 3 Temptation SH. Här kommer längre ut nummer 5 Salma Silvio. Där bakom följer 1 Sangria Night, 4 Diora Sound. Nummer 3 Temptation SH behåller ledningen. Galopp för 5 Salma Silvio. Som tvåa då nummer 1 Sangria Night finns på innerspår. Först i andra spår en bit ner, 4 Diora Sound. Där bakom i andra utvändigt nummer 8 Cayenne Ovel följer sin rygg i tredje utvändigt av 2 Jippy Chick. Tredje invändigt för 9 Silver Annie, första 500 km tid. 1.09,7. Frisk öppning med 3 Temptation SO, alltså ledningen som första häst i andra spår. Diskvalificerad nummer 5 Salma Silvio, Kristoffer Eriksson. 8 Cayenne Ovel finns som första häst i andra spår. Där bakom 2 Jippy Chick. Som trea i andra spår har vi nummer 6 Gunnel Palema, fjärde utvändigt för 10 Angel Rain. Ur den andra svängen upp mot 1000 meters passeringen med nummer 3 Temptation SO i ledningen. Attack i tredje spår från 10 Angel Rain. 1000 meter på kilometertiden. En 13,7. Angel Rain nummer 10 avancerar framåt via tredje spår. Vi har som fjärde i andra spår. Strax då nummer 6 Gunnel Palema. I dennes rygg nummer 7 Salina DK. Fältet avslutas invändigt av nummer 4 Diora Sound. 900 meter kvar till mål. Då landar Angel Rain utvändigt ledande 3 Temptation SO. Ger då stallkamraten 8 Ken Ovel positionen som andra häst i andra spår. I rygg på ledaren tassar nummer 1 Sangria Night. Som tredje häst i andra spår 2 Jippy Chick. Strax passering 1500 meter i V5 avdelning 5 Adrian Chips storserie. Vi passerar 1500 meter på 1.13,4. Drygt 500 meter kvar, de ska strax in i slutsvängen. Nummer 3 Temptation SO i ledningen, 10 Angel Rain på utsidan. Där bakom på innerspår 1 Sangria Night i andra spår, 8 Cayenne Ovel. Attackerar i tredje spår gör nu nummer 7 Salina DK som är framme som 5-6. Men har långt fram till dem där framme. Där nummer 3 Temptation SO strax kommer in för upplopp. Ut i tredje spår nummer 8 Cayenne Ovel. Temptation SO med greppet. Ner på stretchen och nummer 1 Sangria Night. 3 Temptation SO längst in 1 Sangria Night. 100 meter kvar till mål i stora vägen. Längst ut 8 Cayenne Ovel. Invändigt Untersteiner Sangria Night.